Okej, då hoppas jag att alla kan se skärmen nu. Välkommen också från mig. Som Eva-Marie sa kommer jag att prata om klimatförändringar i Arktis och Golfströmmen. Och resultaten som jag kommer att visa idag, det kommer från de nyaste klimatmodellerna som finns runt om i världen. Men innan jag pratar om klimatförändringar i Arktis, Havsis och Golfströmmen kommer jag att ge en liten inledning. Sen pratar jag lite grann om utsläppsscenarier och någonting som kallas för Coupled Model Intercomparison Project. Det är ett projekt där alla de nyaste globala klimatmodellerna bidrog till och körde nya klimatsimuleringar. Så jag ger lite bakgrund vad det är så att man också förstår varifrån de simuleringar kommer som jag sen kommer att använda för att titta på hur havsisen förändras i klimat i framtiden och vad som möjligtvis händer med Golfströmmen. Men först låt oss titta lite på den utveckling av den globala temperaturen tillbaka i tiden. Här har vi tidsaxeln, så vi börjar 1850. Den svarta linjen ger oss den förindustriella nivån. På höger sidan ser vi också temperaturavvikelse jämfört med 1981 till 2010. Så vi har lite olika linjer som kommer från olika datakällor och de är lite olika i början av tidsperioden omkring 1850. Men sen kommer de ett närmare tillsammans som visar att osäkerheterna mellan de olika datakällorna blir mindre. Och vi ser generellt att det går lite upp och ner, så det finns naturlig variabilitet i klimatsystemet. Både på lite kortare skala men också på lite längre tidsskala som här eller också här. Man ser en period med lite mindre uppvärmning. Men helt generellt går det tydligt upp och vi ser att den här trenden, uppgående trend, är mycket större än all upp och ner som kommer från variabiliteten här under tiden. Vi ser också jämfört med förindustriell nivån att temperaturen har ökat med ungefär 1,2 grader nu. Och om vi jämför det med Parisavtalet som sa ju att temperaturökningen ska begränsas till maximalt 2 grader, helst till 1,5 grader uppvärmningen, då är vi alltså redan ganska nära med de 1,2 grader. Regionalt kan förändring vara väldigt olika. Och bara som ett exempel ser vi att Sverige 2020, som var det varmaste år i Sverige än så länge, då var det 3,4 grader varmare än förindustriellt. Året 2020 var speciellt varmt i Sverige, men även i genomsnitt är uppvärmning i Sverige lite större än på global nivå. Så nu är frågan hur illa blir det i framtiden för Arktis havsis först och naturligtvis måste isbjörnen här inför representerar risken där som finns. Och här nere ser ni en bild från filmen The Day After Tomorrow. Och vad händer där är att Golfströmmen stannar helt och hela nordhemisfären blir täckt med snö och is. Så här ser man Frihetsstatyren täckt med is och mycket is runt hela New York. Så frågan är det realistiskt och vad säger klimatmodellerna om detta? Om vi vill titta in i framtiden, då måste vi först veta hur framtiden kommer att utvecklas i ekonomi och i teknologi, hur vi kommer att använda i framtiden energi eller land och hur mycket växthusgaser och luftföroreningar kommer vi att släppa ut. Och naturligtvis vet vi inte det, därför måste vi gå tillbaka till beskrivningar av möjliga framtida utvecklingar. Och man gör det genom så kallade Shared Socioeconomic Pathways. Så det finns fem av dem. Och de är fem huvudvägar som man antog att världen kan utveckla sig åt. Och under varje av de fem olika huvudvägar finns det många olika subvägar. Lite beroende på hur politiken kommer att agera under ett sådant huvudvärld och så vidare. Så det finns till slut en kombination av olika shared socioeconomic pathways
och vad man gör i världen baserat på de här globala vägar. Och om man sedan översätter det till CO2-utsläpp, ja, då ser man att man kan få allt det här som man får på vänstra sidan. Så det är CO2-utsläpp i upp till år 2100. Och det finns massor av olika utsläppsscenarier, men bara några få har valts ut för att klimatmodellerna ska köra dem. Och vi ser att de utsläppsscenarier som visar lägst utsläpp är den här som används av klimatmodellerna och det är det som också oftast kallas för Paris-avtal-scenariot. Vi ser redan 2020, från och med 2020 måste vi då följa väldigt starka reduktioner, minskningar av utsläppen. Och från och med 2050 har vi faktiskt en negativ utsläpp. På andra sidan står väldigt stora utsläppökningar hela vägen till år 2100. Och till slut leder det till starka olika CO2-koncentrationer i atmosfären. Det som sen är viktigt för klimatet. Och det lägsta visar en maximum av koncentrationer omkring mitten av det här århundratalet, omkring 2050 och sen lite minskning, medan vissa andra går starkt upp. Och just nu ser det ut att vi ungefär följer den här linjen som slutar här, som kallas för SSP 2.4.5. Vi ser här alltså de här SSPs och hur sätter de sig tillsammans. SSP står ju för Shared Socio-Economic Pathways. Sen har vi en siffra som visar, alltså 1-5, visar vilken av de olika fem framtida vägar vi kommer att följa, och en siffra till. Och den är egentligen viktigast för att avgöra hur stor klimatpåverkan kan vara. Det visar nämligen hur strålningen kommer att öka i framtiden som kommer till jorden. Så ju högre den här U-värden, desto större klimatpåverkan. Och då har vi alltså det lägsta klimatscenario som vi kommer att som vi analyserar med våra klimatmodeller just nu, är något som kallas för SSP 1.9 och det högsta SSP 5.8.5. Oftast är det så att ju högre den X:en här, desto högre är också U-värdet, men det finns vissa blandningar. Så det är inte alltid så att X-värde bestämmer hur stor klimatpåverkan är. Då måste vi titta på den senaste. Okej, nu har vi alltså de här utsläppsscenarier. Nu måste vi också köra modellerna och ge de här utsläppsscenarier till våra modeller. Och det har ju nu gjorts i det här Coupled Model Intercomparison Project Phase 6. Det är alltså den sjätte fasen av projektet och ungefär vart sjunde år kör man många nya simuleringar med de nyaste uppdaterade modeller. Och vad CMF6 gör är att de gör koordinerade experiment med alla globala klimatmodeller som är ungefär 50 i hela världen. Så alla modeller kör exakt samma experiment, så att man sen verkligen kan jämföra resultaten mellan de olika modeller. Och det är till slut bara en del av hela CMF6 som handlar om nya klimatscenarier. Det finns också mycket annat som görs i CMF6. Men jag kommer inte prata om detta nu. Alla modeller sparar också exakt samma data i samma format, så det är enklare att jämföra resultaten. Och alla data är offentligt tillgängligt på ett dataarkiv. Och CMF6 definieras av forskare i viss samband naturligtvis med IPCC. Men det är inte så att IPCC kontrollerar vad CMF6 gör och säger till CMF6 ni måste nu göra den och den här körningen. Det definieras av forskare alltså. Okej, nu kan vi först titta hur temperaturen kommer att utveckla i de nya klimatscenarier upp till år 2100. Först ser vi alltså hur den modellerna beräknar förändringen upp till idag. Och sen följer vi de olika utsläppsscenarier upp till 2100. Och den lite tjockare linjerna, de visar alltså medelvärdet över alla de modeller. Då ser vi i det lägsta utsläppsscenario, då når vi en temperaturökning
die Mellansnitt auf aller Modelle Liter über 1,5 Grader. Dann får vi en liten minskning till slutet av århundradet. Näst lägsta utsläppsscenario hamnar också lite grann under 2 grader, i alla fall genomsnitt. Vissa modeller lite högre, andra lite mindre. Men alla andra scenarier visar en betydligt starkare ökning. Och den där vi just nu ser ut att vara närmast, det är alltså det här som leder till en ökning av 2,5-3 grader ungefär. Och det här kommer från IPCC-rapporten. Hur påverkar då de uppvärmningar arktisk klimatet och klimatsystem? Först är naturligtvis frågan lite grann, vad egentligen arktisk? Var ligger den? Vi vet att den ligger runt Nordpolen, men det är så att det är inte så entydigt definierat vad arktisk är. Det finns olika definitioner. En definition är att man säger allt som ligger norr om polen. Cirkeln här i Arktis. Sen finns det vissa definitioner som är länkat till temperaturen. Allt som är kallare än en viss temperatur. Eller också till vegetationstyper. Men alla de här definitionerna har gemensamt att de innehåller hela den här arktiska oceanen, arktiska havet här. Och delar av de landmassorna omkring. Så om vi tittar vilka klimatkomponenter som finns här i klimatsystemet, då har vi alltså först den här oceanen här i mitten och den är inte stilla. Den har öppningar till Nordatlanten och här också till Nordpacifiken, Pacifiska Stilla Havet. Och då finns det alltså vatten som flödar, strömmar in och vatten som strömmar ut. Och det är också viktigt för det som händer i Arktis, för havsisen till exempel. Sen har vi ju alltså själva havsisen. På vintern är fortfarande nästan hela Arktis här istäckt. Också här går det längre söderut och här längre söderut. Det är bara här i Barentshav, där varmvattnet, nämligen förlängning av Golfströmmen kommer in. Där isen går lite längre norrut. Det finns inte, går inte lika långt söderut. Alltså. Isen ligger inte heller stilla, men den transporteras runt i Arktis oftast. En gång runt här och sen ut här och sen smälter den längre söderut. Så det är oceanen och framförallt också atmosfäriska vindar som bestämmer hur isen rör på sig i Arktis. Så i Arktis, i atmosfären, har vi sen naturligtvis också moln och nederbörd som är viktigt. Hur mycket solstrålning kommer ner, hur mycket strålning kan gå ut i atmosfären igen från isen. Och nederbörden spelar någon roll naturligtvis för snö eller om det blir regn är också viktigt för isformation och smältning. Kontinenterna har vi sen också som spelar en roll och här är det mest tundra och permafrost. Och för isen spelar älvarna, det som kommer in i de stora älvarna i Arktis spelar en roll eftersom vattnet är utan salt här och kan frysa enklare och stanna också ovanpå vid ytan. Här ser vi nu temperaturförändring i Arktis. Det är den här kurvan. Jämfört med den globala temperaturförändringen. Och man ser att temperaturförändringen i Arktis går mycket snabbare och är mycket kraftigare jämfört med den globala förändringen. Samtidigt ser vi också att den här variabiliteten är större. Så vi hade redan här en period där det var ganska varmt, men inte lika varmt som nu. Men frågan är naturligtvis, varför värms temperaturen upp så snabbt på Arktis? Och det finns lite olika anledningar. Det största och som nämns mest är det så kallade temperatur-is-albedo-återkoppling. Då kan man föreställa sig, man har en arktisk ocean som är täckt av is. Vi har solstrålning och sen har vi den vita isytan eller även snö på ytan som reflekterar mest av de här inkommande solstrålning, ungefär 80%. Bara 20% av värmen som kommer från sol som används för att värma upp isen och hav. Får vi en uppvärmning, då får vi en liten avsmältning av isen och då går allt där vi har nu öppet vattnet. Då går mycket mer av det här värmet kommer från solen in i havet, ungefär 90-95%.
Så det är bara en liten del som går tillbaka i atmosfären. Och bara på den isdelen som är kvar får vi fortfarande de här ungefär 80% reflektion. Så det betyder alltså om vi har en initialt uppvärmningen, det leder till att vi får mindre is, mer öppet vatten, mindre solstrålning som reflekteras och det leder till ytterligare uppvärmning. Så det är en förstärkande återkoppling. Det finns också andra processer som delvis bidrar att Arktis värms mycket snabbare upp än andra områden på jorden. Till exempel en som ses här är att vi har ökad värmetransport både i atmosfären norrut och i havet norrut. Och därför får vi avsmältning och varmare atmosfär som leder också till isavsmältning och vi triggar på det sättet den här albedo-feedbacken som återkoppling som vi såg innan. Så alltså här är det så att vi får avsmältning här vid sidan och isen blir tunnare och sen får vi mer solstrålning in igen. Det finns några ytterligare processer som bidrar, till exempel om atmosfären blir varmare, då kan den ta upp mer fuktighet och då blir också växthuseffekten starkare på grund av detta regionalt. Och allt detta leder sen att isen börjar att krympa ganska snabbt. Här på höger sidan ser vi, har vi en satellitbild från den 15 september 1980. Och i 80-talet då var det fortfarande nästan hela arktiska oceanen istäckt på sommaren. Men nu ser det oftast ut som det här, det är 2012, där vi hade minst isutbredning än så länge. Då ser vi att många områden av arktiska oceanen är nu isfri. Så då kan de ta upp värmen från, komma från solstrålning till exempel. I de kommande bilderna kommer jag att visa tidsserier av havsisområde. Och det visar alltså hur stora områden är här som är istäckt. Så. Och det ser man nu här. Om vi tittar till september först, då har vi en svart linje som det visar observationer som kommer från satelliter. De började omkring 1980, så alltså har vi inte så bra information innan detta. Och sen har vi resultaten från alla de här modellerna som deltog i CMEP-6. Och den tjocka linjen här visar först vad modellerna har i medelvärde för isområden, isarea i Arktis i september. Vi ser att den följer observationer rätt bra. Kanske de lite för höga värde i slutet, men ändå ganska nära det som observerades. Vi ser men också, om vi tittar på de enstaka punkter, det visar från enstaka modeller hur värde var i en enstak år. Så vi ser att vissa modeller är ganska långt borta från vad observationer visar för varje år. Om vi går nu in i framtiden, då har vi här tre olika utsläppsscenarier från SSP1 2,6. Så det är det näst lägsta av alla som används upp till den högsta här i den här bilden. Så vi ser att lite oberoende av vilken utsläppsscenario vi gör, så ser vi först en fortsatt ganska stark krympning av isområde här i september och det är först omkring 2040-50 att de börjar skilja sig ganska starkt åt med en liten stabilisering av isarea här i det lägsta utsläppsscenario medan i de två andra går det längre ner och ja, nästan försvinner. En miljon, en område av ungefär 1 miljon kvadratkilometer används oftast som, eller kallas oftast för praktiskt taget isfri. Så då finns det bara is kvar vid vissa områden längs kusten, vid Grönlands nordkust till exempel, eller mellan öarna i kanadiska archipel. Men då är i princip stora delar av Arktis verkligen redan isfri. Om vi går till Mars, då ser vi att modellerna här igen överskattar lite värden av isen jämfört med observationer. Men trenden stämmer i medelvärd ganska bra ihop, passar ihop och fortsätter också lite nedåt i framtiden.
bara i den högsta utsläppsscenario går det väldigt snabbt sen till slutet av århundradet att vi också kommer att förlora isen på stor skala under vintern. Även här ser vi att det finns en hel del modeller som sticker ganska långt iväg från de här observationerna. Och all detta ingår naturligtvis in i medelvärdet. Så vad vi nu har gjort är att vi har valt ut vissa modeller som representerar de observerade isförhållanden bäst. Och här har vi igen på vänstra sidan mars och september en lågutsläppsscenario och den med högsta utsläppet. Och den svarta linjen, kanske lite svårt att se här, här och här, det är igen medelvärde över alla modeller. Och sen har vi använt vissa urvalskriterier, till exempel vi har tittat vilka modeller är bäst att representera den observerade isarean eller isvolymen som också tar hänsyn till istjockleken eller hur den varierar från år till år eller hur trenden ser ut i den observationsperioden. Sen har vi tittat gjort också en urval baserat på vissa processer som är viktiga för isen som inkommande värmetransport i havet till Arktis, i Atlanten och i från Stilla havet och gjort en kombination av vissa av de här parametrar. Och vad vi ser är, om vi tittar till alla de här linjerna, att nästan alla leder till en snabbare uppvärmning jämfört med, med medelvärdet. Och det är på grund av det finns några modeller som sticker ut väldigt höga isområden som sorteras bort och som leder till att medelvärdet sen blir mindre. Man kan alltså säga att om vi bara tittar till de modellerna som bäst representerar observationerna, då ökar risk till en snabb minskning av isen och att isen försvinner helt. Och både i den låga utsläppsscenario och i den höga utsläppsscenario. Effekten är i princip samma på Mars, men kanske inte lika högt. Sen, intressant är inte bara isarean, men framför allt också isvolymen. Alltså hur mycket is finns det egentligen i helheten i Arktis. Så det spelar någon roll om isen, om hela Arktis är täckt och den är bara en meter tjock. Eller om hela Arktis är istäckt och den är tre meter tjock. Tre meter tjocka isen kommer att försvinna längre, inte så snabbt som den andra. Och här har vi något som kallas för Arctic Death Spiral, Arktis havsisdödsspiral. Och som en klocka följer tiden här från 1979, går den runt upp till 2020. Och ju längre bort vi är från mittpunkten, desto mer is har vi, desto större är isvolymen. Och varje linje här står för en månad. Så vad vi alltså ser är, ju längre vi går längst ner till år 2020, desto närmare kommer vi mittpunkten. Det är kanske särskilt tydligt här under september, där man börjar med ungefär 17 000 kubikkilometer is. Och nu är vi nära till under 5 000. Så mer än 2/3 av isvolymen i Arktis har försvunnit sedan 1979 här. Intressant är också att även om vi går till vintern, då förlorar vi nästan lika mycket isvolym som under sommaren. Men det syns inte lika mycket om vi tittar på isarean, eftersom det betyder att den blir framför allt tunnare. Det är inte isarean som krymper så mycket, det är framför allt istjockleken som blir mycket mindre. Bara när den har kommit till en viss tröskelvärde, då kommer också isarean försvinner mycket snabbare på vintern. Så ofta hör man att isen försvinner framför allt på sommaren, men det stämmer egentligen inte. Den försvinner lika mycket på vintern, fast det syns inte om man tittar med satelliter på den. Nu kan man fråga sig hur påverkar isminskningen väder längre söderut. Och här ser vi
Die Mediaartikler, som var, kommen ganska mycket upp, eller kommer fortfarande oftast upp när vi har kalla perioder på vintern. Och som länkar de här kalla perioder till att Arktis is smälter. Det var i Europa framför allt efter de två kalla vintrar 2010-2011. Men också i andra områden av världen är det en tema som kommer oftast upp igen. Så varför tror man att det finns en samband här? Och det är egentligen de två här två figurer som leder till detta. Först om man tittar till isarean här igen, det är nu september. Då ser vi den starka minskning av isen framför allt som sedan 1990-1995 ungefär. Sen får vi en stark minskning. Samtidigt om vi tittar på temperaturer i vintern. Mellan 1990 och 2013 då såg vi den här mönstret. Det här mönstret. En stark uppvärmning i Arktis och lite nedkylning framförallt här över Asien i längre söderut. Så, och nu trodde man den här minskningen leder till den här temperaturmönstret. Varför tror man det? Hypotesen är att en minskad temperaturskillnad mellan söder och norr försvagar en polarvirvel som finns. Så generellt finns det två huvudsituationer. Man kan ha en stark polarvirvel. Det betyder att vi har starka västvindar som går ganska rakt från väst till ost och som håller den kalla luften här nära Polen. Sen har vi en situation där vi har en svagare polarvirvel. Och det leder till mer vågor i de här flödena som är inte lika starkt och då kan varm luft gå längre norrut och kall luft framförallt gå längre söderut. Så den är inte instängt lika mycket nära Polen. Och då tror man att den här situationen där vi har en svag polarvirvel blir starkare, blir oftare, kommer hända oftare när vi har en minskad temperaturskillnad mellan norr och söder. Som vi ju får, om isen försvinner och Arktis värms upp snabbare. Man kan sen fråga tidsperioden mellan 1990 och 2013 som har analyserat mycket, eller 2012, är ganska kort från ett klimatperspektiv. Så vissa nya studier visar, om man tittar på längre tidsperioder, till exempel från 1980 till 2020, då är den här sambandet mellan isminskning och kallare temperaturer inte lika klart. Så här ser vi den kurvan här uppe. Visar att isen minskar starkt mellan 1990, men den minskar också nästan lika starkt över hela perioden. Men det här, det här står AU-index, det är alltså styrkan av de här västvindarna. De blev svagare under perioden 1990 till 2012-13. Men om vi tittar till hela perioden, då stämmer det inte längre. Då ser vi att det faktiskt är en liten uppåtgående trend. Och samma sak för temperaturen över Asien på vintern. Vi såg en stark avkylning här, men det var egentligen framför allt eftersom vi hade varma temperaturer i början, kalla temperaturer i slutet av perioden. Men om vi tittar därefter, om vi fortsätter, då gick det uppåt igen. Så därför är den klara samband som man såg innan mellan isminskning och temperaturen på vintern inte längre lika klart. Det betyder inte att det inte finns, eftersom det finns många andra faktorer som samtidigt kan leda till en uppvärmning av temperatur, till exempel varmare hav eller också varmare temperaturer i tropikerna. Men det betyder att det inte är så enkelt som man en viss tid trodde och inte varje kallperiod kan tydligen länkat till isminskningen. Okej, till slut nu några resultat från hur Golfströmmen möjligtvis förändras i framtiden. Här har vi en temperaturbild som visar ju rödare desto varmare och vi ser alltså att varmvatten går ganska långt upp här längs norska kusten vid Europa jämfört med om vi går österut här vid Kanada eller mot Grönland där det är mycket kallare. Och det är på grund av Golfströmmen och deras förlängningar som kallas för
Nordatlantenströmmen och norska strömmen transporterar varmvatten långt norrut längs Europas kuster. Så frågan är, kan det förändras i framtiden och vad skulle det betyda? Så för att svara på detta ska vi först titta på den så kallade globala havscirkulationen, så ofta kallas Great Ocean Conveyor Belt. Och det är naturligtvis förenklat, det finns inte motorvägar där vatten strömmar längs genom havet. Men lite förenklat kan man säga att det finns två områden här i Nord där vattnet sjunker ner in i det djupa havet. Och sen strömmar det söderut i det djupa havet i Nordatlanten, fyller Indiska havet, fyller Pacifiska havet med vatten. Och här och också i det Indiska havet börjar det att blanda sig så småningom med varmare vatten på ytan. Och sen på ytan strömmar varmare vatten tillbaka. Och den delen här är det vad vi kallar för Golfströmmen egentligen. Så den varma ytvatten som går fortsätter sen norrut till Europa. Så varför sjunker vatten ner där uppe i Nordatlanten? För att förstå det kan man tänka på, om jag kastar in en sten i vattnet kommer den att sjunka eftersom den är tyngre än vattnet. Om jag kastar in en svamp då sjunker den inte ner, den flyter eftersom det är lättare än vattnet. Och likadant händer samma sak händer med två olika vattenmassor som är olika tung. Och en vattenmassa kan vara tyngre än en annan när den är antingen kallare eller när den innehåller mer salthalt. Så om vi har i Nordatlanten, om vi kyler ner vattnet, då kan den bli kallare och tyngre och då börjar den sjunka ner som en sten. Och då ser man här i den här bilden kanske igen här i både i Labradorhav och också här i nordöstra Atlanten, framförallt Grönlandhav. Då kommer varmvatten norrut och sen kommer vi nära iskanten och då får vi väldigt kalla vindar som kyler vatten ner. Sen börjar de bli tung och sjunker ner och strömmar söderut. Och på viss sätt dras vattnet som försvinner här nu varmvatten norrut. Så varför tror man nu att Golfströmmen kan försvagas i framtiden? Det är egentligen två anledningar. Det första är att det blir varmare och framförallt varmare i Arktis, men också varmare på ytan än i det djupa havet. Det är det ena, som man får en mindre avkylning av ytvatten i Nordatlanten, där den brukar sjunka ner. Och det andra är att vi får en avsmältning från Grönland. Vi har mer nederbörd i framtiden när det blir varmare och vi får förmodligen också en ökad transport av sötvatten från Arktis in i Nordatlanten. Och båda leder till att ytvatten i Nordatlanten blir alltså varmare med minskad salthalt och den blir alltså lättare. Och därför kan den inte sjunka ner så mycket som den gör nu eller i det förflutna. Och vi får alltså en försvagning av den djupa delen av den globala havscirkulationen. Och vattenmassorna dras inte norrut för att ersätta de djupa vattenmassorna och Golfströmmen kan försvagas. Så det är därför att man tror att i framtiden Golfströmmen kan försvagas. Vad skulle då hända om den stannar helt? Man har undersökt det med modellerna. Man har bara stoppat in så mycket sötvatten tills Golfströmmen slutar strömma. Och här ser man vad som händer med temperaturen när Golfströmmen har avstannat. Och det är alltså hela norra hemisfären som blir lite kallare, men framför allt områden här i Nordatlanten där Golfströmmen vanligtvis brukar transportera värme till. Och för Skandinavien ser vi alltså en minskning av 2-3 upp till 5 grader kanske om hela Golfströmmen skulle stanna. Nu är frågan, finns det en risk att det stannar direkt? Och då kan vi titta i våra modeller igen. Här ser man 16 olika modeller från de här Coupled Model Intercomparison Project, de nyaste modeller. Och vi tittar inte direkt till Golfströmmen, men på någonting som kallas för Atlantic Meridional Overturning Circulation, AMOC, som kan kallas en index för styrkan av Golfströmmen. Så vi ser redan att alla modeller har lite olika värde, hur stark den egentligen är. Men alla visar att vi får en minskning av Golfströmmen i framtiden. Minskningen beror ganska mycket på modellen. Det är stora skillnader. Den här modellen till exempel
vis en minskning av 4% i det lägsta utsläppsscenario som visas här med de tunna linjerna och upp till 21% i den starkaste utsläppsscenario. Ju tjockare linjen, desto starkare utsläppsscenario. Men andra modeller, till exempel det är den norska klimatmodellen, den visar en försvagning av mellan 40% redan i den svagaste utsläppsscenario och upp till mer än 50% i den starkaste utsläppsscenario. Så en försvagning av 50% skulle alltså ungefär betyda en minskning av temperaturen i Skandinavien av 1,5 till 2-3 grader. Men det skulle ju hända upp till 2100 och hända under ett klimat som också förändrar sig. Så vad säger modellerna hur, om det blir kallare i vissa områden, och om man tittar på den här bilden, den visar inte direkt uppvärmning, men den visar uppvärmningen jämfört med den globala medeluppvärmningen. Så om det är högre än 1 betyder det att vi har en uppvärmning som är starkare än den medeluppvärmning. Om den är under 1 då är det svagare. Om den är under 0 då får vi en avkylning. Vi ser att vi har ett område här i Nordatlanten där vi har nästan ingen uppvärmning alls. Och den sträcker sig också lite in i över Europa. Men redan här vid över Storbritannien ser vi att finns en uppvärmning, och över Sverige, Skandinavien ser vi att uppvärmning är redan starkare än globala medelvärd. Men den är lite svagare än på andra håll på samma breddgrader. Så det är, och det är effekten av en försvagnad Golfström. Så om vi tittar, då tror man på dagens klimatmodeller, finns alltså ingen risk för en plötslig avkylning i Europa. Men det finns vissa men, och det är att de nyaste modellerna, de visar till exempel en starkare försvagning av Golfströmmen än de sista versionerna som vi hade innan. Vi vet också att framför allt avsmältningsprocesser från Grönland är väldigt förenklat beskrivet fortfarande i modellerna. Att också modellerna som har en högre rumslig upplösning visar en lite starkare försvagning. Och att vissa observationer redan nu visar och antyder en försvagning av 15%, även om det är lite omdiskuterat. Och om vi går väldigt långt tillbaka i tiden, då ser vi att det har funnits tider där den här Golfströmmen, eller AMOC som jag har skrivit här, är väldigt svagt eller var borta. Så vi kan säga att Golfströmmen kommer att bli svagare, men hur snabbt och hur kraftigt den är vet vi inte riktigt än, så det krävs mer forskning. Det leder mig till hela sammanfattningen. Vi såg att Arktis havsis kommer att fortsätta kraftigt minska under alla utsläppsscenarier. Men om vi begränsar uppvärmning till maximum 2 grad, då finns det i alla fall en chans att lite is stannar kvar också på sommaren. Annars kan den försvinna redan på sommaren mellan 2035 och 2050. Hur stor påverkan av havsisminskningen på väder och klimat i lägre breddgrader är inte riktigt klart än. Vi tror att det har en påverkan på den, framförallt hur vindarna blåser, men hur exakt det är inte klart än, så det behövs mer forskning där. Vi vet också att Golfströmmen kommer att försvagas i framtiden, men hur mycket är oklart. Men än så länge visar ingen av de modellerna som vi har en riktigt abrupt försvagning under bara några år. Men vi ser en försvagning upp till mellan 5 och 50% till år 2100. Men i ingen av våra modeller som vi har tittat på ser vi en avkylning över Europa i framtiden på grund av Golfströmmens försvagning. Så den uppvärmning som vi får på grund av ökad växthuseffekt är starkare än den avkylning vi får på grund av en försvagning av Golfströmmen. Och med det skulle jag gärna tacka och önska en snörik vinter. Jag har problem med min mikrofon. Det går inte att slå på den. Okej, jag hör Eva-Marie har problemet med mikrofonen.
att det inte går att slå på. Ja. Har du... Jag ska göra ett litet test. Jag går ut ur det här rummet och kommer tillbaka och ser om det blir bättre. Ett ögonblick bara. Då ska vi se. Hörs jag bättre nu? Nu nickar Torben, nu hörs jag. Och därmed så är jag be om ursäkt, för det var samma problem i början av det här seminariet, att min mikrofon inte fungerade. Jag tror jag kan tala för oss alla när jag säger att man satt ju precis som trollbunden. Torben, oerhört spännande. Jag har kommit in några frågor här och jag kommer att ställa dem till dig. Vi ska se här. Hur bör man hantera dessa osäkerheter i arbete med klimatanpassningsarbete i Skandinavien? Det är en väldigt bra och en väldigt svår fråga. Man måste titta, tycker jag, till varje enskilt fall, och det beror, alltså, vad vill man anpassa och hur stor är risken om man anpassar fel för liv? Är det bara en väg som översvämmas eftersom havsnivån stiger snabbare kanske, eller har det svårare påverkningar till samhället om sånt finns? Vi vet inte riktigt vilket scenario till slut kommer att vara den som vi kommer att följa. Man kan följa de scenarier som Parisavtalet beskriver, eller man kan följa scenarier som det som Valenda just nu lovar kommer att ske. Eller om man vill vara ännu mer på den säkra sidan, då kan man välja ett scenario som visar högre utsläpp. Och det beror naturligtvis på också hur långfristigt man planerar och vilka kostnader det innebär. Och som sagt, säkerhetsfaktoren också en viktig punkt där. Men jag tror man kan inte ge en allmän råd använt det här eller det här scenariot. Stort tack för det svaret, Torben. Då fortsätter vi. Fortsätter med Golfströmmen, för det är det som våra frågeställare är mest nyfikna på. Om Golfströmmen minskas, kommer havsnivåhöjningen då att påverkas? Exempelvis, blir det mindre havsnivåhöjning eller får södra delen av jordklotet högre havsvattenstånd än det norra? Ja, det måste jag också tänka lite på. För det första stiger havsnivån naturligtvis beroende på hur mycket vattnet smälter av de stora inlandsisarna eller också glaciärerna, men framförallt på Grönland eller på Antarktis. Sen på lokal nivå beror havsnivån också mycket på hur de havsströmmarna förändras. Eftersom om vi har en pågående havsström hela tiden från syd till norr längs Europas västkust, då trycks vatten mot kusten i Europa på grund av Corioliskraften. Och om Golfströmmen alltså blir svagare, då kan det lokalt leda till, eller skulle det egentligen leda till en lokal minskning av vattennivån. Men samtidigt har man ändå en höjning av vattennivån på grund av avsmältning som man har. Så det beror lite på var man är. Det är summan av de båda faktorerna kommer att se ut. Tack Torben, jag tycker det här beskriver väl det här, de effekter som du beskrivit, att det har
olika typer av påverkan eller effekter som går lite grann åt olika håll och man inte riktigt vet på vilket sätt de påverkar varandra, vilken som vinner eller hur vi nu ska säga. Vi fortsätter med golfströmsfrågorna här. Är en försvagad golfström med i modellerna som SMHI nyss lanserade i sin klimatscenariotjänst? De ligger till grunden till klimatscenariotjänsten. Alltså klimatscenariotjänsten som är en princip slutresultat av en kedja av modellering. Och där börjar man med globala modeller som jag har, i princip de globala modeller som jag har använt här också. Och resultat från de globala modellerna som alltså innehåller golfströmmen och dess försvagning interpreteras på regional nivå med modeller som bara körs över Europa på en regional skala så att man kan bättre lösa upp lokala och regionala processer och mönster. Och det i sin tur efter en viss postprocessing, bearbetning och indexberäkningar ingår sen i scenariotjänsten. Så man kan säga att golfströmsförsvagningen finns med i slutresultaten också. En, som det ser ut än så länge, sista frågan om golfströmmen här då i alla fall. Du pratar om en försvagning utav golfströmmen, lite oklart hur, med hur många procent den försvagas. Det finns alltså ingen risk att det blir som i The Day After Tomorrow, att det helt plötsligt blir en tvärnit. Enligt våra modeller som vi analyserar nu är det inte särskilt troligt. Sen, som jag har nämnt, finns det vissa faktorer som gör det lite osäker om det kan möjligtvis försvagas snabbare eller i alla fall annorlunda än vad modellerna säger. Och en av de faktorerna är att avsmältning av Grönlands ismassorna, som, om de går snabbare än förväntat, det finns inte riktigt med i de globala modellerna. Så om det skulle leda till mycket sötvatteninflöde i Nordatlanten, då finns det en risk att det går snabbare. Sen är våra modeller, globala modeller, också fortfarande har ett grov upplösning. Man beräknar processer på en yta från 100 gånger 100 kilometer ungefär. Men de processerna som styr den här sjunkningen av djupvatten, de är väldigt småskalig. Så därför är även det oklart hur bra modellerna verkligen beskriver de här processerna. Så det finns en viss osäkerhet och den representeras ju redan i de olika modellerna att de visar betydligt olika försvagningar. Men det går inte att utesluta att det också kan gå snabbare än så. Men att den bara bryter att stanna imorgon eller om ett år, det tror jag kan man utesluta. Eftersom det är inte bara de här processerna i djupvattenformation så att vatten sjunker ner, men det är också vinden själv som är en viktig del i golfströmmen. Och den skulle i så fall också bli mycket svagare eller förändrat väldigt snabbt också, som verkar väldigt osannolikt. Då ska vi avsluta golfströmmen här i alla fall och då ger vi oss in på den här dödsspiralen som du visade när det gäller Arktis istäcke. Du visade på dödsspiralen hur istäcket minskar och minskar och minskar och minskar. Finns det en chans, möjlighet att den här blir reversibel och att det blir en positiv spiral istället? Ser man några tecken på sådant? I modellerna har vi gjort sådana tester, experimenter där vi har gjort modellen varmare och sen artificiellt kallare igen. Och då ser man, om man gör modellerna kallare igen, då finns det också en möjlighet att isen kommer tillbaka. Så det tar ungefär i modellerna omkring 10 år tills isen, i alla fall om den har bara försvunnit på sommartid, blir mer och mer sen på sommaren igen. Det kan vara lite annorlunda om isen håller på att försvinna på grund av uppvärmning även på vintertid. Eftersom då
värms vattnet betydligt mer. Då finns det en blandning av olika vattenmassor och då kan det bli svårt att isen kommer att formas när man inte, om man inte går till väldigt mycket kallare temperaturer igen. Så länge det bara handlar om sommarisen skulle isen förmodligen komma tillbaka efter en viss tid om det skulle bli kallare igen. Så man kan ju tolka det här så att ifall vi nu verkligen lyckas göra någonting åt den pågående klimatförändringen så kan det faktiskt bli positiva effekter på ja, ganska kort tid också. Ja, men bara om man lyckas att kyla ner temperaturen igen. Så det räcker inte att stabilisera uppvärmningen på 1,5 eller 2 grader. Då kommer inte isen tillbaka som har försvunnit. Då fortsätter den förmodligen ett antal år att bli mindre även där. Eftersom det finns vissa tröghetseffekter i klimatsystem. Så då måste man verkligen komma tillbaka till temperaturer som vi hade 1980 eller tidigare. Alltså med, i princip komma tillbaka till för industriella temperaturer. Stort tack Torben. Jag tror att vi är väldigt många som har lärt oss oerhört mycket mer nu idag. Jättestort tack för att du tog dig tid. Och vi har ju spelat in det här. Har ni några kompisar som vill se det här i efterhand eller ifall du vill se det igen så kommer det så småningom på våran webb här på smhi.se. Ni har också möjlighet att fortsätta titta på den här serien och i nästa avsnitt av serien då kommer vi att gästas av Joakim Langner. Han är docent i meteorologi och han forskar om kopplingar mellan luftföroreningar och klimat här på SMHI. Och han kommer att prata om vad utsläpp av olika typer av luftföroreningar betyder för klimatet. Och det avsnittet med Joakim, det sänds den 7 december klockan 14.00. Varmt välkommen tillbaka.